Välkommen till Gökotta på Kristi himmelsfärdsdag. Det är tidig morgon här på Hågahögen. Och vi ska börja som vi brukar med att Erik spelar nävelur. Jag läser Karin Boyes älskade dikt. Ja, visst gör det ont. Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna, bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Ja, nog är det svårt när droppar faller. Skälvande av ängslan tungt de hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller, glider. Tyngden drar dem neråt, hur de klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att känna djupet dra och kalla, ändå sitta kvar och bara darra. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då, när det är värst och inget hjälper, brister som i jubel trädets knoppar. Då, när ingen rädsla längre håller, faller i ett glitter kvistens droppar. Glömmer att de skrämdes av det nya. Glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största trygghet. Vilar i den tillit som skapar världen. Nu ska vi sjunga psalm 176. Din klara sol går åter upp. Jag läser ur Markus evangeliet 16 kapitel. När Herren Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Men de gick ut och predikade överallt, och Herren bistod dem
och bekräftade ordet genom de tecken som åtföljde det. Det är de allra sista raderna i Markus evangeliet som berättar om när Jesus lämnar jordelivet och lärjungarnas arbete börjar på riktigt. Avslutet är inte skrivet av evangelisten själv utan har lagts till i efterhand för att lyfta fram segern i uppståndelsen och stärka efterföljarna i arbetet med att sprida evangeliet. Att raderna har lagts till och har fått stå kvar, det säger något om hur viktiga de är som en del i kyrkans fortsatta berättelse och arbete i lärjungarnas efterföljd. Men de korta raderna lämnar också mycket åt fantasin. Det går att föreställa sig att Jesus lämnade lärjungarna med många tankar och känslor som inte ryms i den korta summeringen. Rädsla. Vad ska hända nu? Oro. Kommer vi klara det här? Sorg. Var Jesus verkligen tvungen att lämna oss? Det var nog svårt att se det större perspektivet i det ögonblick som Jesus lämnar jordelivet och blir upptagen till himlen. Det var nog svårt att se att Jesus under en lång tid faktiskt hade förberett lärjungarna på just den stunden och uppmanat dem att kliva fram. Sett ur det större perspektivet är himmelsfärden del av ett enda skeende där Jesus försvinnande leder till lärjungarnas verk. Det går att jämföra med naturens skiftningar när snön har smält undan och vintern lämnar plats för våren, för träden som knoppas och slår ut i blom. Jesus försvann och lämnade plats för lärjungarna. Det var deras tur att kliva fram och växa. Idag pratar vi ofta om det här i relation till mentorskap. En bra mentor vet när det är dags att ge sina elever eget ansvar. En bra mentor uttrycker inte bara sin tilltro i ord, utan ger sina elever uppgifter att växa in i. En bra mentor vet när det är dags att själv stiga åt sidan. Och när Jesus stiger åt sidan så växer lärjungarna in i sin uppgift. Det står att de predikade överallt. Man kan föreställa sig att det åtminstone syftar till hela romarriket, som var väldigt stort vid den tiden. Och även om Jesus försvann i en bemärkelse, så var han närvarande i en annan. I allt lärjungarna gjorde så fanns han där, bistod och bekräftade. Precis som Jesus finns med oss i allt vi gör idag. När vi väljer att gå i lärjungarnas fotspår och sprida evangeliet i ord och handling. Nu sjunger vi psalm 96. Öppna mig för din kärlek. Thank you.
Vi får samlas och be. Gud, tack för att du tror på oss. Tack för att vi alla har fått ditt förtroende och vara dina lärjungar och sprida evangelium. Gud, hjälp oss att se att all förändring inte är dålig. Hjälp oss att lita på att även fast vi inte ser vägen framåt, så ser du vår väg och vandrar med oss på den. Gud, förlåt för att vi inte mottar livets förändringar med samma tillförsikt som årstiderna som kommer och går. Gud, vandra med oss i livets medgång och motgång, vinter och sommar, ljus och mörker, och visa oss att din väg är vår väg. Amen. Vi får bli stilla och lyssna till våren. Vi ska be tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt ditt vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi ber om Guds välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi sjunger den sista psalmen 197. Den blida vår är inne.